Tjena YouTube, välkomna till 7000 specialvideon. Vi ska skjuta denna famous-tårtan. Ligger på 780 gram, 80 skott. Den håller på lite över en minut, så den kommer nog bli rätt bra. Jag hoppas den blir bra i alla fall. Men innan vi kör får jag passa på att tacka alla gamla och nya subscribers. Ni är fan bäst. Så hoppas vi på att vi når 10 000 subscribers innan året är slut, så vi kan köra Hanssons största trälåda. Men ja, tack för allt. Nu kör vi. Nice. Den var ju ändå hyfsat snygg faktiskt. Nice. Som sagt, tusen tack återigen. Så syns vi i nästa video. Ha det!